Jag tror jag har lite mat i munnen. Eller mat mellan tänderna. Det här är första gången som jag lämnar bilen. Jag har fått ett paket från Sverige till Italien. Har jag tappat telefonen igen? Jag har inte... Va? Och så kan vi ha det awesome i Grekland. I'm in a town called Pescara, I think. And I just love it here. It is amazing. Om ni ser där uppe, oj, där uppe, så är slottet som vi ska åka till. Ni kastar i slottet. Open, open. Här bor jag, välkomna. Wow. Nu är vi högst uppe i slottet. Alltså, vi är i tornen. Enjoy myself a glass of wine. Cheddar dip. Jag satte på. Som jag inte använder, men grejen är den att jag har ju så. Just det här, jag är själv. Hur högt det gör. Är du med, Milan? Pinne? Ta pinnen! Nu springer vi och gömmer oss. Vi ska åka till Amalfikusten! Det känns som att jag inte har druckit vatten på 17 veckor. I love Italy. I mean, they have everything. Like the best language. The best food. The best people. No, I'm just kidding. I have no idea. Thank you.
det bara att börja morgonen gymnastiken. Alltså jag har inte... Jag har inte duschat sen jag gjorde spaet. Hej! Nu ska vi duscha! And I will see you in the next video. Ciao. Ciao. När det är så här fågelkvitter. Lite Milan-gnäll. Då är det bara underbart. Alltså jag dör. Kolla på den här utsikten. Jag måste också komma ihåg vart jag går. För att inte gå vilse. Herregud. Som ni ser ju, det ser ut som ett vanligt duschhandtag. Super genius! Åh! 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 I mean, we are in Italy. Ja, det är en grupp här i bakgrunden. Så länge som bilen går framåt så tänker jag att man ska inte grotta ner sig allt för mycket i varför de typer. Den kanske bara säger hej liksom. Välkommen, nu kör vi. Så här mysigt är det här. Alltså titta. Nu ser jag vägen.